Ja, det är syndags eftermiddag. Blåser en god del, men det är inte sånt att det är något sjögång alltså, men jag tänkte bara att det gärna lagar lite mycket vindstöj här på videoupptaget. Nu är det tid för att få båten på sjön. En litt ugunstig vindforhold, sier Dag, så han føler at dette videoopptaket kanskje blir litt utridning, men det tror jeg ikke, for dette Dag er veldig flink med båter, det er det ingen tvil om. Men vindforholdene er ikke gunstige for denne manøveren her. Jeg tar på kjøret, jeg kan se om det er noe annet. Så der er jeg, altså. Men fisken lar
Bonne aventure.